Välkomna till avsnitt 38 av podden Tobias Ered pratar. Idag ska jag och komikern Jonas Strandberg snacka lite om mat som får en att vilja dö. Vad kul. Så jag får väl, ja, det ska bli roligt. Jag får börja med att säga välkommen Jonas. Tack snälla. Vad kul det här ska bli. Det var länge sedan vi pratade. Det var jättelänge sedan och det är underbart att du ville vara med i podden faktiskt. Ja, jag är jätteglad att du frågade. Och det är kul att vi får prata om mat också. Det är ju så fett med mina första intressen. Jag kan ju inte laga mat speciellt bra, men det är väldigt roligt att titta på, alltså så här, kolla på folk som lagar rätter på YouTube och sådana grejer. Ja, men där är du intresserad ändå av matlagning då ändå, ja, kan man säga. Jag vill vara bättre, men när jag lagar något som jag inte har lagat förut eller någonting som har flera olika grejer som ska göras lite grann samtidigt, då blir jag så fruktansvärt stressad och låser mig helt. Liksom. Så jag kan liksom inte, när man kollar på sådana här mysmatprogram som jag kollade på, Benjamin Ingrosso har något matlagningsprogram nu, som han verkar så jävla sympatisk tycker jag. Ja. Och han står där och lagar någon god pizza typ, och samtidigt är han jättetrevlig med sina gäster. Ja, det är omöjligt. Alltså, det är... Hur kan man... Jag fattar vad du menar. Alltså, jag skulle inte klara det heller. Alltså. Och han är liksom, alltså, han är inte en så här utbildad kock. Liksom. Han är bara duktig på att laga mat och väldigt socialt kompetent. Men det där är liksom, jag skulle inte kunna ha gäster över och vara en värd samtidigt som jag lagar mat. Det funkar typ. Nej. Men jag tänker, många vet ju vem du är också. Så skulle du ändå kunna ge en liten kort presentation med dina egna ord? Jag är komiker och så gör jag lite... jag har gjort typ 2,5 dokumentärfilm. Och gillar att hålla på med YouTube och göra tramsiga grejer där. Så. Men mest stand-up är väl min kärnverksamhet normalt. Liksom. Precis som för dig. Sådär. Så det är ju så vi känner varandra. Så. Men det är, så jag tycker det är kul att jag poddar ganska mycket också sådär, och håller på och pratar i mikrofoner helt enkelt. Det är min profession för det mesta. Tobias Ered pratar. Jag har ju en del i podden där man får faktiskt testa någon oprövad skämtidé. Ja, men jag har någon grej. Jo, men det är en grej jag snackade. Jag snackade lite med min kompis, ja, men Johan Hurtig. Vi pratade lite om det här, men jag tror inte att jag lyckas få fram exakt vad det roliga är. Men det är någonting med att använda ordet tyvärr i olika sammanhang. Att det är sånt roligt ord. Typ. Det här är bara en idé. Det här är liksom inte ett skämt. Så, men vi kan se om vi kommer någonstans med det. Absolut. Men att tyvärr är ett sånt lite urskuldande ord. Alltså att det är lite som att man frånskriver sig en viss del av ansvaret när man säger. Det är sant faktiskt. Nej, men jag tappade bort hunden tyvärr. Va? Och så att det inte är så viktigt när man säger tyvärr heller. Det blir så lite förminskar. Man förminskar. Så det jag försökte, jag har inte testat det här skämtet någon gång, men min skämtpremiss var liksom att jag skulle vilja när jag dör, så hade det varit kul om min dödsruna var så här: Jonas Strandberg är död nu, tyvärr. Alltså, att det inte, ja, men det är kul. Det är jag tycker det är roligt. Man vill. Alltså, så här, varför står det tyvärr där? Eller liksom det... Ja, precis. Jo, men det finns något kul i det där faktiskt. Det är ju verkligen som att man försöker att... Alltså, det känns lite typiskt svenskt på något sätt. Eller jag vet inte om det är det. Men just att man försöker nästan ursäkta sig efter man har sagt någonting. Alltså. Ja. Eller mildra det. Alltså det... Ja. Det är också kul att lägga efter sådana ganska grova saker. Ja, jag råkade skjuta ihjäl farsan, tyvärr. Alltså. Jag råkade dränka min syster, tyvärr. Det är i och för sig ganska kul faktiskt. Det är så ett ord
varför ligger det ett kuvert där? Eller en amerikansk president, så jag råkade trycka in koden till kärnvapnen, tyvärr. Ja, det är kul. Jätteroligt. Det är väldigt kul. Där har du något, ja, verkligen. Någonting. Det tror jag. Alltså det är något med... Men det, ibland så tycker jag det är lite svårt att... Även om man gillar en idé och sådär. Att kan det här vara ett skämt? Eller är det mer att det är väldigt roligt att lägga till? Alltså jag försöker så här... Ja, men jag har liksom i brist på gig liksom, så jag har börjat så här, försöka jobba in olika catchphrases liksom i min vardag liksom. Ja, men så här, varje måndag så så här, brukar jag slänga in någon gång till folk jag pratar med att vi har en fantastisk vecka framför oss. Helt jävla och då tomt löfte och ingenting, alltså det kanske är inget som ens säger att det kommer att bli ens bra. Så här. Men det är ändå väldigt kul. Så här, och så här, ja men du vet ju det liksom, att när man för en frilansare så är ju liksom helg är liksom inget speciellt. Lördag, söndag, det är liksom inget. Nej. Det är som, alltså det är dagar, ibland jobbar man då, ibland jobbar man inte då typ. Och då är det, ja, precis. Det är kul att så här konstruera eller liksom fabricera en helgpepp, en fredagspepp. Det är också, ja, just det. Så här, äntligen är det fredag. Ja, det är just också det. Typ obegripligt för folk som inte också är frilansare, men det är roligt att låtsas vara pepp på att det är helg typ, på något sätt. Ja, men verkligen. Kan jag testa någon, alltså jag har också en lös idé som jag kan köra. Jättegärna. Och säg till om du har hört någon dra den här idén. För att ibland vet man ju inte heller. Alltså. Men det är bara... Det pratas ju mycket om att det är otacksamt att vara komiker. Att folk är känsliga för vad man skämtar om och sådär. Men jag tycker också... På samma gång så är det också rätt tacksamt. Att komiker är ju ändå ett yrke där man verkligen kan säga ändå om någon blir arg. Att nej, men det var ju faktiskt bara ett skämt. Mm. Det måste ju vara lite annorlunda, tänker jag. Bara för andra yrkesgrupper. Alltså, om man är politiker som har styrt en mandatperiod och är på någon presskonferens och så får man fråga av någon journalist. Där. Men vad beror det på att ni svikit alla era vallöften? Så här? Då är det kanske inte så populärt att svara. Så här. Men det var ju bara skämt. Så det var... är det... Ja, men det kanske är lite kul i alla fall. Det är absolut kul. Man kan ha det i flera olika sammanhang. Ja, flera... Andra exempel som är kanske ännu värre än politiker till och med, kanske. Mm, politiker är ju väldigt kul, liksom. Men... gud vad svårt. Man vill ju ändå ha tre vitt skilda, eller kanske inte tre, men ha några vitt skilda exempel. Och ja. Så är typ ett av dem är mycket grövre, liksom, typ. Precis. Man kan göra någon polisgrej, någon sorts övervåldspryl kanske. Ska jag börja? Tror du jag ska börja med något? Alltså, ska jag börja med politikern och sen jobba mig uppåt från det? Eller, eller vad tror du? Ja, kanske. Eller typ... Ja, men politiker är bra. Alltså det är ju ett kul skämt sådär. Man vill ju, alltid när man hör ett kul skämt så vill man ju typ dra... Hur kan man skjuta vidare det liksom, i vilka riktningar och sådär. Ja. Men det är ju väldigt kul att man har det som ursäkt. Typ. Man skulle också kunna ha liksom att någon flyger och landar liksom på något så här deppigt ställe istället än vad ens destination var. Eller liksom någon sån grej typ. Kanske, ja, även om det är kul. Men ja, det... Man tänker så här, när är det jobbigast om någon har skämtat med en liksom? Jag tackar verkligen för feedback i alla fall. Ja, det var kul. Det var roligt. Ja, vad härligt. Jag har ju ett läskigt parti också i podden där man får improvisera kring ett ämne typ en minut. Säg en siffra mellan 1 och 10. Jag har skrivit ner lite. 8. Ska vi se. Oj. Fiskmåsar. Fiskmåsar. Oj, vad svårt. Nej, men det är typ de enda fåglarna
som ger ett så här, alltså jag märker att det finns en stor skiljelinje i folk som tycker att de är fruktansvärt irriterande och vis, eller vi, alltså jag tycker de har så här atmosfäriskt ljud liksom. Det finns så här. Men jag tror att det är en sån grej liksom att om man inte bor typ i skärgården typ eller sådär, eller liksom nära havet, då tycker man att det är lite mysigt för att det är lite så här, ja, men lite pittoreskt och sådär. Men om man faktiskt bor där med och hör de här fiskmåsarna hela tiden, då är det som att man bara, det är liksom bara en ljudmatta som bara ligger på verkligen. Man vill bara skjuta dem. Det är, liksom, det är som med duvor i London typ. Liksom att de får ju inte skjuta de här vid Trafalgar Square typ. De får inte skjuta de fåglarna där, så de har gett dem så här p-piller i maten istället. Så att de kan liksom inte föröka sig. Så det är ändå så här fredligt sätt. Så tänker jag med typ att många fiskare skulle vilja göra med fiskmås, så att man bara matar dem med p-piller istället. Ja, just det. Och få se skadeglatt när de får massa hormonsvängningar också då. Kanske skriker ännu värre i och sig då. Fan, alltså. Nej, men, jag gillar verkligen det ljudet. Jag tycker det är så otroligt behagligt. Det är verkligen så här riktig barndomstrygghet över det ljudet på något sätt. Men du, grymt. Alltså, då blev det lite improvisation kring fiskmåsar i alla fall. Har du något ämne? Alltså, det kan vara vad som helst som jag ska snacka lite om. Då, så. Kan inte du prata lite om de här människorna? Alltså om... Nu bor du i Malmö för sig. Så ni kanske inte har så många då, men i alla fall i Stockholm och Göteborg vet jag att det finns väldigt många som arbetar med att skotta ner snö från taken liksom, för att det inte ska falla ner och folk inte får istappar i huvudet och skit liksom. Ja. Kan du inte prata om deras arbetsförhållanden lite? Jo, men det kan jag göra. Alltså, det är ju egentligen väldigt vidrigt det här, just hur de har det, för Alltså jag till och med hört det, eller det har jag inte, det var en lögn. Men jag tänker mig att för att rekryteras till en sådan, så måste man ju då egentligen, så måste man väl alltså vara mindre värd då än de som kan få snö på sig. För man utsätts ju för en risk när man går upp på taket och ska skotta ner snö, men det måste ju vara så att de människorna anses vara mindre värda då än de som riskerar att få snön på sig, alltså. Ja, ja. Så det tycker jag är lite hemskt. Alltså det måste ju vara fruktansvärt att klampa runt där på taken. Alltså. Ja. Man hoppas ju i alla fall att de har något att binda fast sig med. Och så där. Det tycker man ju så. Men det kan ju hända att det kan ju hända att de har kanske hört av sig till facket om att de vill ha sådana. Men de har ju inte fått det, för inte ens facket tycker att de är något värda. Alltså. Det ska inte läggas några pengar på dem överhuvudtaget. De ska bara stå. De har inte ens någon spada där för mig. Så de får stå med händerna så och gräva ner. Så alltså, det är ju som du säger, att man hoppas att de har en lina eller någonting. Men man vet ju inte det. Alltså, jag har inte tänkt på om de har någon säkerhetsanordning eller någonting. Det känns som att de bara står där uppe på taket och skottar. Ja, det känns så där. Precis. Antingen är det så här att de, alltså som jag sa, att de rekryteras då för att de är mindre, eller anses mindre värda då, men det kan ju också vara så att de själva tycker att de är mindre värda. Att det kanske är att nästa steg efter det är någon självmordsklinik typ i Belgien eller Schweiz eller vad fan det finns. Så att steget innan dess, det är att bli en sån där som skottar ner snö från taken. För då kan man ju, då finns det en möjlighet att man kanske dör ändå om man har tur. Ja, det var mörkt, men jag tror verkligen det ligger någonting i det. Men du, då kanske det är dags att gå in lite på ämnet som vi ska snacka om. Nämligen mat som får en att vilja dö. Tobias, Erehet pratar. Vi snackar ju lite om det i inledningen och sådär, men att du är intresserad av mat, sa du, eller matlagning. Mat. Alltså, och jag är absolut, själv jag är ju mycket ett vanedjur, liksom. Jag älskar samma mat liksom, och väljer ofta samma mat om det bara är upp till mig och så. Men alltså, min tjej älskar att testa nya restauranger och sådär och laga ny mat, och jag är liksom på att testa allt liksom, verkligen.
Men, ja, men jag märkte en sån riktig gubbsida hos mig. Den enda riktiga gubbigheten i matvanorna det är, typ, det är att jag äter inte sushi. Det gör jag inte. Okej. Okay. Och det känns så himla... Är det... det känns så här som en sån 90-80-tals grej kanske till och med. Liksom att, att man tycker det är så här råfisk. Ska man äta det? Det himla... Jag tänkte just det. Det är det du kör med då också. Nej, men det är ju råfisk. Ja, det är ju... vad är det för nymodigheter? Som... jag har ätit det typ på... Det, för jag tycker om rätt mycket mat verkligen. Alltså, jag tycker verkligen om det allra mesta liksom, i stort sett. Alltså, det som man var liten eller så och hade grejer man inte käkade eller inte tyckte var gott och så. Det mesta har gått att träna bort sådär liksom. Men, så du är, inte kräsen när det gäller mat? Nej, alltså egentligen. Verkligen inte. Jag kan äta verkligen allt i typ. Liksom. Det, på, äter allt på julbordet liksom, och sådana grejer. Just det. Nej, men verkligen äter gärna liksom, absolut mesta. Så det enda är liksom att alltså, det jag är närmast att tycka riktigt illa om är nog sushi tyvärr. För att det är liksom... Jag har bara ätit det. Jag har ätit det en gång liksom. På ett bra ställe liksom. Och det var. Det är liksom en gång jag känt att det här var okej, verkligen. Men okay, jag tänker att om man äter typ. Man kan inte säga att man tycker det är gott med sushi om man bara vill ha. Kan äta det som en jättedyr restaurang. Då är liksom inte. Nej. Det är som att man maträtten, tänker jag. Nej, det är som att man gillar inte stand-up som konstform om man bara älskar Johan Glans, kanske. Exakt, så. Förlåt att det blir lite svårt, för att jag vill kanske inte dö av sushi, men jag skulle välja det sista av alla grejer. Liksom. Det skulle liksom vara, det är längst ner på listan över grejer jag väljer att äta. Verkligen. Ja, men har du ätit sushi någon gång och känt att det nästan har fått dig och, alltså att kräkas? Att, alltså jag tänker en dålig sushi. Ja, alltså ingen disrespect till min farbror som är duktig på att laga mat. Men han gjorde sushi, det andra gången jag ätit sushi. Det var när han gjorde det och det var verkligen, det var något med, när det är så många olika nya smaker som kommer in. Ja, just det. Det är liksom dels hela wasabi-grejen och fisk och kombinationen med liksom allting var nytt typ. Och då kändes det som att jag kan inte, man måste smyga in det lite mer liksom. Så det var som att det finns någon chockterapi för sushi. Och bara, nej men det är en sån riktig, jag känner verkligen inte att det är. Och jag äter ändå typ mycket fisk och liksom tycker att det är gott med sill och sådana grejer. Det har inget problem med det där. Det är bara det japanska köket som jag tycker är, ja, det är lite otäckt på något sätt. Jag höll på att säga, är det Japan du har problem med? Eller är det? jag tror det kan vara det faktiskt. Alltså för att jag har två vänner som är väldigt liksom stora Japan-fans. Liksom, eller Tokyo framförallt kanske. Men jag blev bara typ stressad av att se liksom bilder från Tokyo, att det är så fruktansvärt mycket folk och det är så trångt på tunnelbanan och liksom allt det där är bara, har inte du någon sån grej som du bara, det här äter jag inte? Jo men det finns faktiskt, alltså det, nu äter jag ju vegetariskt sedan rätt många år, men jag minns att jag hade otroligt svårt för blodmat, alltså. Jag vet att jag tror blodpudding funkade, det kunde jag få i mig, men jag vet att, jag tror det var någon gång under skoltiden uppe i Tärnaby då, så serverade de blodpalt. Och jag minns att den var helt, alltså den var mörkröd, alltså den var späckad med blod, alltså, och jag tog någon tugga och jag har ett minne av att jag typ var tvungen att springa till någon toalett nästan och kräkas, alltså det var, och sen fick jag inte i mig något mer, alltså för det var så kraftfull smak av blod. Alltså det så. Kommer du ihåg den chocken, eller hade du en sån ögonblick, eller ett ögonblick där det var någon som förklarade att blodpudding innehåller faktiskt blod, för det minns jag att det,
Jag trodde att de skämtade med det. När de berättade. Ja, men jag fattar vad du menar. Alltså. Det är i namnet. Det borde inte vara en överraskning. Liksom. Men, nej. Men när någon sa det. Jag minns bara, nej. Alltså jag har inte ätit det sedan dess. Nej, men jag på smaken. Åh, oh, nej. Oh. Nej, men jag kände nog samma sak faktiskt. Alltså för jag tror... Det kan fan ha varit så, nu när du säger det, så kan det fan ha varit så att jag ändå kunde äta blodpudding när jag var riktigt liten. Ja. Men att sen blev jag mera medveten om just att det innehöll blod. Ja. Och, då det var då som det började ta emot och äta det. Ja, men det är en sån grej absolut nu när du säger det. Den har jag skulle nog kunna äta det, men jag skulle inte vilja göra det. Alltså, om det var en person... Mm. som man verkligen inte ville göra ledsen typ, så skulle jag väl äta det. Ja. Men alltså, det skulle ju verkligen... Ja, det kanske fan ligger längre ner än sushi. Alltså, det gör det verkligen. Alltså, det ligger faktiskt under sushi för mig också nu när du säger det. Ja. Men undra vilken situation som du skulle vara i om det var en person som skulle bli ledsen om du inte åt blodpudding. Alltså. Jag är lite spännande att tänka sig nästan. Ja, alltså, jag kan vara så socialt känslig med vissa grejer. Typ. Om någon har lagat mat och sådär så vill jag verkligen inte att de ska tro för en sekund att jag inte tyckte det var jättegott. Jag tycker det är en jättejobbig grej att tro, liksom, om någon skulle förstå eller liksom tro att jag inte tyckte att det var, jag uppskattade vad de har lagat för mat. För att jag vet ju hur stressad jag själv blir av att laga mat. Och jag skulle nog inte bli jätteledsen om någon inte tyckte det var supergott. Sådär. Men man projicerar rätt mycket. Sådär. Jag kan ju ta någon annan. Jag har skrivit ner lite maträtter som jag i alla fall har ätit dåliga varianter av. Jag vet, flygande Jakob har jag ju fruktansvärda minnen av från skoltiden. Just. Ja, vi fick ju det, men jag minns, jag tror det var högstadiet, men de hade fan blandat in och det kändes som att det var något kaviar. Alltså de hade blandat någon jättekonstig. Jag minns att det smakade bäskt och du vet, och det, alltså det skar sig helt mot resten av smakerna, minns jag. Så det är väl ett av mina värsta matminnen faktiskt. Ja, jag hade en grej som var, ja, men en helt vanlig pasta med någon pestosås eller pesto liksom. Så, alltså helt vanlig. Och då blev jag typ, jag vet inte om det var exakt så, men jag tror jag blev typ matförgiftad eller någonting av det. Det var, jag var jättedålig i typ ett dygn liksom, och sen var det bra igen. Ja. Men så sen dess har jag inte kunnat käka pesto verkligen. Det är inget, alltså det är en ganska så här mild smak egentligen. Det är inte så farligt, men det är men jag kan inte få i mig det där. Var det länge sedan det hände det här då? Ja, det var kanske 3 år sedan typ. Och fortfarande kan du inte äta pesto? Jag har aldrig försökt, men jag känner en viss motvilja när jag går förbi hyllan där peston står liksom i affären att nej, det vill inte ha. Nej. Det skulle säkert gå nu tror jag, men det är lätt att bli bortskrämd från den maträtten om man får en dålig erfarenhet. Så ja, men så är det verkligen. Jag har ju en fast fråga också i podden. Som, vilken kändis skulle du helst vilja se utskämd i media? Var med om en skandal? Svårt. Kanske någon... Ja, någon med ganska hög status tänker jag är roligt. Som ändå har en lite gärna lite helylle nästan. Ja, så. Precis. Ja, men typ Rickard Sjöberg vore ganska kul. Han som är programledare för Postkodmiljonären. Det hade varit kul, ja. Det hade varit kul om han liksom typ hade kanske inte, om han hade typ gått på så strippklubb eller någonting. Alltså någon sån rolig retro-skandal. Lite som så här E-Type när han åkte. Han var med i Melodifestivalen och så kostade det där strippklubbsbesöket i alla fall delvis honom. Kanske inte en seger, men en bättre placering, tänker jag. Ja.
Så något sånt ska det vara lite kul. För jag skulle inte vilja att det var någon helt nattsvart grej som totalt förstörde hans image, men någonting som verkligen smutsade ner den lite grann. Har du någon mer maträtt, alltså, förutom då sushi och blodmat och sådär som... Ja, jag tycker väl att den köttbaserade mat som jag har svårast för att äta är korv, liksom. Jag försöker alltid välja en vegetarisk korv när jag liksom, om man gör det hemma eller sådär, man vet det. Varmkorv typ, liksom. Det är så himla bra vegetarisk korv som smakar jättegott, ja, liksom. Så det är verkligen inte, det är någonting med hur den är förpackad hur den är presenterad. Den är presenterad på en sån, på det äckligaste av sätt, känner jag lite. Och det är klart, jag kan verkligen äta jag har ju ätit det tidigare, liksom, men det känns äckligare och äckligare ju mer jag tänker på det. Hur menar du, alltså hur menar du med att det är äckligt förpackat? Är det att det är som en hinna runt en korvmassa? Ja, eller? Ja, precis. Alltså, det lät ju för sig jätteäckligt. Jag har sett någon så här, jag såg någon video hur man gör det typ, och då blev jag lite... Jag känner att man får lite kvällningar typ. Ja. Det är också så här, mycket kan jag ändå typ tänka bort om jag skulle typ bara, om någon skulle servera det, liksom, för man vill inte vara den som bara, jag äter inte det här. Det är klart att om man är vegetarian eller vegan, du vet folk oftast det, och då kan man jobba runt det, men om man bara är en sån, jag äter inte det där. Nej, jag tycker lite att man får... Om det inte är så att det är en kötträtt som serveras och man är vegetarian, då tycker jag lite att man får... Nej, då får jag äta det som ligger på, stå på bordet, känner jag. Ja, men jag förstår. Men det är inte alltid man njuter av det. Men du säger alltid, oj vad gott, efter en tugga, eller? Nej, men det är verkligen så. Jag märkte det när... Eller jag märkte inte det, men... När min tjej hade alltså på hemma hos mina föräldrar de första gångerna så här, så sa hon en grej som jag liksom inte riktigt har tänkt på jättemycket själv, men att jag och mina föräldrar har en väldigt så här artig relation. Okej. Och vi har ju bråkat, som man gör när man växer upp, liksom. Vi har ju bråkat mycket om det mesta så där. Men nu så är det en otroligt artig stämning hela tiden. Och jag tycker det är lite skönt att det är så. För att jag tycker det är så jobbigt och när det är dålig stämning eller man bråkar med folk och så ska man bo under samma tak. Och alltså, ja. Jag föredrar typ att det är lite förtryckta känslor. Och att det är en artig stämning istället. Det är inget riktigt hem utan förtryckta känslor. Alltså det. Men jag tänkte, apropå det här med mat igen, vi kan ju snacka lite mer om det i alla fall. Har du någon mer maträtt som du vill ta upp, eller något matminne? Eller? Ja, alltså något så här, någon bra grej eller dålig grej, liksom. Någon dålig grej, tänkte jag. Ja, jag skulle säga när jag var i London med min kompis Mattias, så vi åt en sån riktig engelsk frukost. Ja. För då återkommer vi till den där korvgrejen igen, liksom, att det, ja, just och hela den, det är en sån riktig tallrik som man får på något sånt arbetarkafé, antar jag, liksom. Och då, det är bönor, korv, alltså det är sån mat som man ska stå sig på länge, verkligen. Och fast det grejer att man blir så jävla dåsig och trött av det. För att det är så mycket ganska snarlik mat i samma färgskala också, den här mörkbruna maten. Som bara ligger i olika former på tallriken. Så den ska jag säga var riktigt, alltså det var ju verkligen ett, antar jag, fel på maten. Sådär, det var väl precis vad den skulle vara, liksom. Men det tyckte jag kändes riktigt så här. Den typen av, ja, flott
vettig frukost kan jag känna är riktigt otäck. Liksom, stoppa i sig på tid på dagen, verkligen. Jo, men jag fattar vad du menar. Det är ju lite som såna här som långtradar chaffis frukost som man kan hitta ibland på såna här vägkrogar. Ja. Det är typ, jag tror jag hittade någon gång, det var fan klyftpotatis 0700, alltså det kanske inte är riktigt vad man är. Så, klyftpotatis, bacon och stekta ägg minns jag att det fanns. Ja, det är för tufft alltså. Det är för tungt alltså, det är det faktiskt. Ja, man blir så här trött bara man tänker på det. Jo, man blir det. Jag har lite så här, mitt batteri på min Zoom är typ, har ingen plupp kvar just nu. Den rullar fortfarande som jag spelar in. Okay. Men den har ingen batteriplupp kvar. Så jag tror... det är lugnt. Alltså, jag tycker vi har pratat om mycket och haft det mycket kul. Alltså mycket roligt. Verkligen, det var kul att snacka lite. Det var det verkligen. Så, men du tror att den kommer att dö ganska snart? Så här. Ja, jag tror fan det. Jag tror den har legat så här en stund också. Ja, just det. Men du, det är lugnt. Det är helt okej med den batterier. Ja, skit i det. Ja. Ja, nej, men jag får i alla fall säga... ett enormt tack för att du var med i podden. Nej, tack för att jag fick vara med. Det var skitroligt. Det var kul att få rannsaka sig själv lite grann. Ja, men det var det verkligen. Nej, verkligen. Så får vi hoppas att vi ses snart också. Att den här pandemin inte blir allt för utdragen, höll jag på att säga. Fast det är den ju redan. Så ja, det... precis. Men nu så kommer vaccinen i alla fall. Så nu jävlar. Jag har ändå lite hopp alltså. Ja, jo, men det har jag också faktiskt. Men du har det grymt i alla fall. Ja, det är samma. Tobias. Är det helt bra där?